Idag har jag varit på gården själv några timmar för att jag också skulle kunna få påbörja stallet i och med att Rebella inte är så arbetsvillig just nu. Så att man kan liksom inte vara här med henne, det är inte lönt. Nu är det ju rätt så skönt väder, men så fort det är lite kallt så kan hon inte leka med någonting. Hon kan inte äta på någonting, så att det blir tråkigt för henne att sitta med vantar i vagnen. Så att jag har rensat ur lite i stallet idag. Och jag tänkte att jag skulle visa de gamla fynden som jag hittade. Så jag hade ju hoppats på att hitta någonting roligare. Men det var några saker som jag tycker är väldigt speciella som jag tänkte jag måste visa er. Allting så kommer jag ju spara och så kommer vi se vad vi kan göra av det sen. Så att jag måste fixa någon slags låda eller någonting man kan samla allting som jag hittar. Det är jätteroligt, jag är så intresserad av sånt här. Jag tycker det är skitspännande med gamla gårdar och gamla hus och minnen från förr. Bara att det här att man hittar grejer som de har använt. Så jag måste ju bara visa er det. Jag har ju fått bort lite mög här. Det var liksom bara en enda stor jäkla röra här av tegelstenar och skit. Som i denna lådan. Jag hade verkligen hoppats att det var någonting speciellt. Men jag har inte hittat något sådär direkt speciellt. Förutom en äcklig gammal vinge. Sen hittade jag ju några fynd. Men de har ju redan tagit upp och ställt upp här så att det är lättare att filma dem. Bland annat den här gamla burken. Ska det stå där? Sveriges förenade någonting fabrik i Göteborg. Skithäftigt. Detta måste ju vara en gammal pensel. En hemmagjord pensel av en pinne, en bit tyg som de har knutit någonting runt där, ståltråd. Och så är det nog gammal olja eller färg. Detta här är en gammal självbindare som de har till när de skördar säd och så här tror jag. Så binder det ihop säden i såna klumpar, jag vet inte vad det heter. Men Margit hon berättade i alla fall om den för att hennes pappa och hennes familj då är självförsörjande. Så att de har liksom till 99% är de självförsörjande. Och de använder sådana här, så därför ska han få den av oss. Till hans sån maskin. Här har vi någon sån här gammal sil som de säkert typ använde för sila för någonting. Korn eller så här så att de fick väck stenar och sånt kan jag tänka mig. Sen har han en gammal bok. Repet väntar. Undrar varför det är slängt här ute kan man ju undra. Synd att det inte står något roligt i. Ingenting där bak. Korsord. Där låg även en gammal gryta. Jag vet inte om de har typ hämtat saker i den. För den är
bunden med ståltråd. Så att den säkert hängt. Sen hittade jag en gammal korg. Och i den låg invirat, som ni såg när jag öppnade, en gammal tallrik. Som har gått sönder. Den är två olika tallrikar. Och det kan man också göra något roligt av. Och så hittade jag en gammal sån här. Vet inte vad det är för något. Och vad det är gjort av. Om det är bara metall så, eller om det är typ mässing eller... Häftigt i alla fall. Och den här. Och jag bara fick känslan av att det måste vara en gammal leksakspistol som någon har lekt med för länge, länge sedan. Det är väl coolt om det är det i så fall. Den är så här sleten och den ligger precis rätt i handen. Så här, pju, pju, pju. Så jävla häftigt. Tänk om det är det. Coolt. Och... Ett gammalt papper. Någon mätaravläsning. Från första mätningen då var... Oh, hej! Det kom en granne och visade mig vår mosse vi har uppe i skogen. Så jag har varit där och tittat och gått och pratat lite så. Men jag får köra hem nu och ta Rebella så kan Pont sticka ut på igen. Så han också kan dra igång. Hej och välkomna till en ny video! Jag var här en sväng igår kväll och tog ner brädor här. Men jag vågar inte ta de sista. Där hänger en lias där uppe. Ska säga. Där. Och det är inte kul om man skulle få den i huvudet. Och sen var det jättemörkt och stod en massa skivor där. Så att där är några kvar. Men annars är alla borta. Idag kommer det med grävare. Och vad heter det? Vagn. Och ska hjälpa oss. Åh, rädd jag blev. Tänker du mörda mig? Vänta Milan, vi går ut. Där kommer en med traktor och släp heter det. Och grävare på som ska hjälpa oss att gräva ur här idag för att det är just för mycket jobb för att ta för hand. Och min pappa han kommer med en grävare nästa vecka. Men han har ju mycket annat också han ska göra här. Så därför så tänkte vi att då kan han komma hit och börja om han vill det. Så det är bara jättesnällt att få mer hjälp. Därför har vi nu i all hast fått tömt det allra sista i denna delen. Den delen där inne. Som är innanför som ska liksom öppnas upp. Det går inte att komma åt lika bra där och det är mycket högre. Och där behöver bilas upp tegelstenar så det ska jag också fixa. Men idag får vi liksom ta fram till dess. Tills jag får tömt där inne. Så kommer min pappa få ta resten med grävaren då. Ja som ni hör så är Bella lesur idag. Lilla vän. Hon har kollat babblarna lite liten stund så hon har varit nöjd då i alla fall. Men nu är hon inte nöjd längre så nu får ni ta henne. Jag har i alla fall tur med att det inte är så kallt idag. Så att det är lättare att ha med lilla Bella när det är lite behagligare väder. Wow, flyger snart en bräda till. Wow! Mamma, jag har fått den här av min pappas. Farfar. Farfar. Gamle. Gamle. Ja. Och när jag får sitta och slipa på den. Mm, han har gjort den själv, han är så snickare och så här finsnickare och pensionerad. Så han gjorde en sån liten häst som du skulle kunna slipa på när du är här. Fila på. Roligt. Och sen hittade en liten flaska som låg här nere i halmen och kunde vara där i den. Och så har vi ställt de fina skorna som ska behållas. Och en sån här fin planka som han ska göra någonting av. En skylt. Margarin. Och sen de här grejerna som jag har hittat också. Som jag har radat upp här. Och det här är gammal ost. Det är vax. Stearin, tror du farfar. Stearin. Stearin eller något sånt. Kan det vara faktiskt. Jag såg det först. Tänkte jag, vem fan har varit ätit på osten? Nej. Farfar som varit ätit lite på osten. Ja. Den här kan bli skit efter jag har typ ett barbord eller en barbänk av. Ja. Skitcoolt att bara göra någonting av den överhuvudtaget för det är så snyggt med sådana. Man måste bara tvättas av lite. En skalk. Så att säga. Mm. Vad fan ska du ha den nu då? Jag vet inte, inte där ute i alla fall för det regnar på den. Ja. Lägg den in i logen så länge.
skalk. Mamma, hon hittade två fågelungar här döda, så jag har begravt dem under gräs. Hon har nu trillat ner från ett bo uppe i taket. Pappa sa att han hittade något bo här uppe. Så nu ska vi ta lite kaffe när vi är klara. Och sen är det bara att fortsätta. Jag hoppas att hon här ska hålla sig nöjd, så jag kan somna henne i vagnen. Och sen därefter så kan jag köra hem och fixa lite lunch till oss när hon har varit nöjd en liten stund till. Ja, det kan man undra. Men detta var, det var ju inget hål. Och det var inte så här uppsprätt så, för du ser, där är jord ju. Ja, det är spritt som fan där. Ja. Undrar vad det är för någonting. Ja, det är så. Jag ser det så. Att, aj, jag tror du skulle dra ner någonting på mig. Det kanske trillar lampjävlar. Jag ser det så här. Pontus ser det så här. Nej, Pontus ser det så att han vill ju lägga fokus på huset. Och det förstår jag. Jag vill också lägga fokus på huset egentligen. Men för min del så ser jag det som att om vi bara får gjort detta först, så är det färdigt. Då behöver jag inte tänka på det mer. Jag behöver inte lägga tid på att ta mig ut i stallet. Jag behöver inte betala för att hästarna inhyrda. Utan jag kan ta hem dem, ha dem gratis. Och träffa dem mycket mer än vad jag gör nu. Så att om man bara gjort detta så kan man lägga, kan jag också lägga fokus på huset sen. Och det är därför jag tycker att detta är viktigt att få gjort. Annars hade jag inte heller lagt krut på detta först och främst. Som jag sa, även om, jag, om vi lägger liksom en dag på detta eller två dagar på detta. Då kanske huset tar ett år och två dagar istället och blir färdigt. Så att därför jag tjatar på Pontus. Snälla, kom och hjälp mig. Så det är, om det är någon som tänker samma tanke att varför det är så viktigt, så är det därför, för att jag också ska kunna lägga krut på och hjälpa honom sen när jag har mina hästar här. Det underlättar ju mitt liv betydligt. Men nu ska jag ta ett barn, för att det barnet är surt. Millan har varit duktig och underhållit henne lite stund. Men det är dags för mig att ta henne nu. Eller pappsen, vi kan ha henne. Det är ju, när man är här, det är ju roligare att göra saker än att sitta och titta på, såklart. Ska jag ta henne? Ja. Kom till Louise. Milan! Jag hade rätt mjukt där. Thank you.
Ja, de är riktigt coola. Han är livrädd nu. Det är coolt, det är inte ofta man ser en fladdermus så. Synd att du missar när du puttar ner hela jätteklumpen. Ja. Trillar du inte med den? Nej. Den skulle jag komma upp från. Kom bara ner där. Det tror att här är fyllning i alla fall. Ja. Med massa att slänga in. Nej. Den ligger på. Okej. Okay. Så den, egentligen bär det inte jättemycket då? Nej. Jo, den är fäst där ute klart. Tack dig nu. Faller i skallen på dig. Eller? Ja, men det är kanske bra ju. Jag säkert skulle sätta en därifrån snett upp. Nu är vi hemkomna och ska gå in och laga lite middag och sen kommer det vänner. Och så ska vi kolla på Melodifestivalen och umgås. Jag måste ju visa. Det kom en granne förbi och lämnade en välkomstpresent till oss. Helt enkelt. Jättesöt och jättegullig. Alltså jag blev så glad för så. Jag älskar hantverk och jag älskar sån omtänksamhet eller vad man ska säga. Det är jättekul verkligen. Och så såg jag sen, jag såg inte det först utan jag såg det sen när jag kände på den att det var en grej till i. Det var en liten sån här typ fiberduk eller sånt med tass och hjärta på. Och så en liten lapp där det står välkommen till byn. Och nu vaknade precis Bellan här också. Ja. Så att hoppas ni gillar denna videon också. Då måste ni såklart gilla så att vi kan sprida Birket och vår renovering till alla. Nu måste jag ta Rebella, lille vännen. Ha det gott allihop!